Då är vi på plats på Ekumenias årsmöte eller riksstämma och jag står här med Johan Nilsson som är ordförande i Ekumenia. Vad är det som händer här i helgen? Just för tillfället så pågår ju vårt påverkanstorg här nere i bakgrunden, det som hörs som bakgrundsbrus. I övrigt så pågår ju vårt årsmöte eller riksstämma hela helgen med beslutsfattande imorgon och på söndag som vi hoppas blir bra. Sen i övrigt så har vi ju allt möjligt av konferenskaraktär med gudstjänster och seminarier och aktioner på stan och sådär. Och utbildningar och så vidare. Men fokus är ju helt klart beslutsfattandet, absolut. Och ni i styrelsen har lagt en proposition som rör scoutstrukturen. Vad är det ni vill föra fram med den? Ja, men precis, den la ju vi för en 3-4 månader sen eftersom handlingarna ska vara ute i tid och allt sånt där som du säkert har vet. Och sen har det ju hänt lite i samrådsgruppen där vi har kompromissat fram ett kompromissförslag. Så nu står ju de lite mot varandra. De är rätt så lika. Våran proposition från styrelsen och sen våran från samrådsgruppen. Jag sitter ju på något sätt på dubbla stolar då. Men de är rätt så lika. De skiljer sig åt på synen på proxyröster och närheten mellan det gemensamma arbetet och samverkansorganisationerna och stöd och sådär va. Men till stor del så är de ju relativt lika kan man läsa dem. Absolut. Sen finns det ytterligare ett förslag än så länge nere på påverkanstorget som skiljer sig något som är från några av distrikten som har tagit på sina årsmöte och valt att skicka hit då, som är mer renodlat att ha kvar Svenska Scoutrådet som ett paraply för det gemensamma arbetet, för den gemensamma utvecklingen, men utveckla demokratin i Svenska Scoutrådet så att varje kår får vara direkt representerade där. Så det är väl ytterligare en variant att diskutera. Okej, okay. Som ni hör i bakgrunden här så pågår det mycket diskussioner just nu. Idag är det påverkanstorg och imorgon är det beslutsdags, förstår du så? Ja precis, imorgon förmiddag ska vi fatta våra beslut och sen om vi behöver det så har vi tid på söndag förmiddag också. Parallellt med det så pågår ju våra kyrkes bildarmöte och så. Så det är lite massa sådana konstiga stora frågor i luften, helt klart. Men imorgon förmiddag så ska vi ta beslut. Sen är det picknick i Hagaparken. Picknick i Hagaparken imorgon. Vi rapporterar fortlöpande. Hej då så länge.